Christer Björkman hyllas efter nya stilen. Bilderna visar oväntade förvandlingen i Eurovision Song Contest 2023. Här gör Christer Björkman plötsligt comeback i Eurovision och visar samtidigt upp sin nya, tuffa stil. Före detta Mello-generalen hyllas nu stort för sin förvandling. Christer Björkman är den moderna Melodifestivalens pappa. När tv-producenten och artisten tog över SVT:s flaggskepp i början på 2000-talet gjorde han genast om programformatet. Melodifestivalen gick från ett endaste program till totalt 6 program fördelat på 4 deltävlingar, en kvalomgång som då sändes i Söndagsöppet och sedan den stora finalen. Resultatet. Upplägget blev en gigantisk succé, Melodifestivalens tittarsiffror sköt i höjden och har stadigt toppat listorna över de mest sedda tv-programmen i Sverige per år. Samtidigt uteblev det stora slutmålet för Björkman och kompani i många år, nämligen en slutseger i Eurovision Song Contest. Fram tills år 2012 då en viss tidigare, Idol-deltagare gjorde braksuccé. Björkmans nyckelroll, när Loreen vann Eurovision 2012. Loreen Talhaui, 39, tog hela Sverige och kontinenten med storm. Med bidraget, Euphoria, sjöng hon alla av stolen och kammade hem den femte blågula segern i SK genom tiderna. Bilderna ger fortfarande många Melodifestivalfans rysningar. Artikeln fortsätter under videoklippet. Detta markerade också en milstolpe för Sveriges framgångsrika 2010-tal i Eurovision. Under Mello-general Björkmans ledning plockade vi också hem vinsten i tävlingen år 2015 med Måns Zelmerlöws Heroes. Dessutom blev det brons 2011, Popular, med Erik Saade, och 2014, Undo, med Sanna Nielsen, och därefter flera topp 10-placeringar. Innan Björkman tackade för sig efter schlagersäsongen 2021. Det var då som han själv programledde Melodifestivalen tillsammans med flera profiler den säsongen, bland andra Lena Philipsson, innan han lämnade över SVT:s musiktävling i andra händer. Sedan dess har han bland annat försökt sprida Eurovisions tanke om att förena och underhålla genom musik i direktsänd TV till andra sidan Atlanten. 2022 sjösattes American Song Contest i USA med bland andra stjärnor som Snoop Dogg och Kelly Clarkson som programledare. Succén har dock hittills uteblivit för Björkmans USA-projekt med vikande tittarsiffror som följd. Hemma i Europa är Björkmans ställning fortsatt ohotad. Han ses som en förgrundsfigur inom både Melodifestivalen och Eurovision, och i år har han följt dramatiken i Liverpool på plats bakom kulisserna. På bilder på Instagram kan man se hur han lägger en varm hand om Sveriges vinnarhopp Loreen bakom kulisserna. Men faktum är att Björkman, som i många år var delegationschef för den svenska Eurovision-truppen, inte är involverad i det svenska bidraget den här gången. Istället har han andra åtaganden i samband med den stora musiktävlingen. Christer Björkman tillhör inte den svenska delegationen. Han är här för möte med EBU om att Chile och Sydamerika ska göra ett South American Song Contest, skriver SVT:s pressansvariga till Nöjeslivet. Björkman kommer också att ha en roll för Eurovision-produktionen då han personligen delar ut priset Marcel Betsenkon Awards inför finalen. Priset instiftades av just Björkman år 2002 och delas ut i 3 kategorier.
Pressens pris som går till den samlade journalistkårens favorit i Eurovision, artistpriset som delas ut av kommentatorerna till deras favorit, respektive kompositörspriset som delas ut till främsta låtskrivare. Loreens fina ord om stödet från Christer Björkman. Detta har dock alltså inte hindrat honom från att samtala med sin sedan många år kollega och vän Loreen i kulisserna. Loreen har själv tidigare bekräftat sin fina relation till Björkman. Vi har ofta kontakt med varandra, vi har lärt känna varandra väldigt väl genom åren och han har varit ett fint stöd kring min medverkan den här gången, har Loreen tidigare berättat för Nöjeslivet. Björkmans plötsliga comeback i Eurovision Song Contest bakom kulisserna har inte gått fansen obemärkt förbi. På nya bilder i sociala medier poserar han också med bland andra SVT:s kommentator Edvard af Sillén och Tattoo, låtskrivaren Thomas Gesson, och visar samtidigt upp en helt ny sida av sig själv. Den tidigare Mello-generalen har nämligen helt bytt stil. Christer Björkmans nya tuffa stil hyllas stort. Iklädd en cool skinnjacka och en helsvart outfit ger han ett rockigt intryck bakom slagerkulisserna i Liverpool, samtidigt som han har odlat en imponerande kalufs. Framför allt det senare är förstås något Christer har full koll på, han är trots allt utbildad frisör och hade en egen frisersalong, Capello Bella, i hemstaden Borås mellan åren 1980 och 1987. Bakoboys möts igen. Efter att ha förvandlats till något äldre män, skriver Björkman till bilden och syftar på 2012 då af Sillén kommenterade Loreens seger i Azerbajdjans huvudstad. Gesson var med och skrev Loreens låt även den gången, och Björkman själv hade alltså en nyckelroll som delegationschef för den svenska schlagertruppen då. Nu åter. Johnny Logan-vibbar, skriver en fjärde apropå Björkmans nya stil. På bilden nedan poserar Björkman med sin efterträdare på den viktiga posten som delegationschef för Sverige i Eurovision, koreografen och regissören Lotta Furebeck samt Loreen.